Det är den 18 december och det är dags för ett vintertal på Frihetsnytt. Dagens talare är Henrik Sundin, chefredaktör på Svenska Morgonbladet. Det är den... Det börjar återigen bli kallt ute. Och snön har börjat lägga sig som ett täcke över skog och mark. Ett år närmar sig återigen sitt slut. Vintern brukar alltid kännas som en naturlig sorti på ett år som gått. När naturen lägger sig för vila och julfirandet tar vid. Med nyåret som slutpunkt. Men som en slutpunkt som återförde någonting nytt. För som en fenix ur askan växer nytt hopp fram inför det nya årets första dag. För nu börjar man återigen på nytt. Ett nytt år med nya löften om vart man vill vara ett år senare. Vilka misstag man inte vill göra om. Och vilka framgångar man vill spinna vidare på. Det är en tid för reflektion. Där världen omkring blir mörkare, kallare. Vilket på sätt och vis ger utrymme för tyst eftertanke. Det har varit ett intressant år för mig som entreprenör och chefsredaktör inom alternativmedia. På alternativmediascenen har Svenska Morgonbladet gjort en resa. Från att mer eller mindre varit ett enmansprojekt under hösten 2022. Kring mig och några punktinsatskrönikörer. Till att ha utvecklats till en riktig redaktion med heltidsanställda och konstant växande nätverk och växande prenumerationstal. Vi började vår resa som en ventil, en ideologisk plattform för några avhoppade moderater och kristdemokrater som tyckte att något var fel med pandemireaktionerna 2020. Vi tyckte de var kraftigt överdrivna. Men fick inget gehör för våra åsikter. Så vi skapade denna plattform. Men till att den idag har växt med en prenumerationsbilaga och egna små event. De ska bli än större 2024. Idag är vi en riktig nättidning. Men vi som hoppar av mainstream-konservatismen har flera gemensamma nämnare än bara restriktionskritik. Vi vill återskapa en konservatism som vurmar för en kyrka, ett samhälle och en barnuppfostran som vidmakthåller kärnfamilj, heteronorm och könsroller. Många av oss inser hur dyrt det är för staten och samhället att behöva täcka upp för alla de sociala och ekonomiska behov som kärnfamiljen en gång i tiden hanterade. Och detta blir minst sagt tydligt under våra högtider i Sverige. När hemlöshet, utanförskap och dysfunktionella familjer kring våra yngsta synliggörs mera. I kontrast mot en julgemenskap som de äldsta lyssnarna så väl minns. Ingmar Bergmans stor film från 1982, Fanny och Alexander, satte ribban för hela svenska folkets jular då. Men den filmen hade premiär för över 40 år sedan. Och var redan då en historisk tillbakablick. Den handlar om en liten svensk stad. Där man får följa familjen Ekdal. Där julsånger, gamla familjestrukturer, traditioner, julotta präglade atmosfären. Må hända en familj med sorg och utmaningar. Men traditionerna, den klassiska miljön, familjebanden och syskonskap höll dem samman i alla fall. Det livet stormar och stöter på utmaningar i vår tid har människor en tendens att falla ordentligt socialt, ekonomiskt, kulturellt. För familjen och det mänskliga och långsiktiga gemenskapen finns inte längre kvar som ett skyddsnät. Det har varit en lång och prövande resa för det klassiskt konservativa.
nu när vi sagt det börjar knyta bra kontakter i allt större utsträckning inom den oppositionella rörelsen. Efter att ha lämnat en borgerlighet som inte längre är varken borgerlig eller konservativ. Men det är minst lika spännande att se hur många av våra gamla vänner och bekanta, även gamla politiska kollegor som finns kvar inom borgerligheten, diskret börjar följa oss på Svenska Morgonbladet via sociala medier. Och detta har skett i större utsträckning under det gångna året. Svenska Morgonbladet fick ett par inslag i mainstream media under det år som varit, vilket gett oss extra utrymme till att synas. Och polemik om mainstream media har uppkommit på grund av vår skarpa kritik mot avvikelser från heteronormen och de traditionella könsrollerna som vår ledarredaktion aktivt vurmar för. Jag tycker mig kunna utkristallisera en allt tydligare insikt bland människor ute i stugorna. Speciellt på den svenska landsbygden. Där Morgonbladet har sin fysiska redaktion. Man börjar inse att samhället på väg åt fel håll i allt större utsträckning desto längre bort vi kommer från Stockholm. Det är nog en kraftig förenkling av det ideologiska landskapet, men jag tycker ändå att det ger oss en fingervisning om att metromiljöerna driver på den postmoderna liberaliseringen och globalismen. För den amerikanska nativitetsideologen Malcolm Collins talar om the urban monoculture för att beskriva den setting de flesta väljer att inte skaffa barn och reproducera ett sociokulturellt och biologiskt arv. Och det där traditionen också faller samman. Men det börjar överlag i vårt samhälle bli lättare att tala om problemen. Om rotlösheten. Om samhällets sönderfall. Med gemene man. Även mainstream media har börjat skriva om sviktande födelsetal. Och det demografiska problemet. Jag tror jag senast såg det i Falukurierna här i höstas. Om att födelsetalen i Dalarna kraftigt sjönk och låg på historiskt låga nivåer. Och detta var faktiskt en huvudrubrik i tidningen på första sidan. Men här ligger också problemet med konservatism light, som jag kallade för. De lyfter fram ytan av problemet och deras lösningar också väldigt ytliga. De ser inte djupet till i och kring varför den här liberaliseringen har skett. Den här konservatismen light har växt fram ur den borgerlighet som idag säger sig vara mörkblå. Jag talar då inte om professor Bagge, som slogs för den traditionella skolordningen för 100 år sedan. Jag menar de fejkkonservativa som dricker punch, gillar att pynta huset vid jul, men låter deras barn lyssna på förortsrapp och aldrig våga tala om den gamla bibeltrogna kyrkan. Vi ser tydliga drag av denna postmoderna konservatism inom M, SD och KD. För dem är den kristna julen en viktig tradition. Men de är fortfarande öppna för att den ska få samexistera med andra kulturer i Sverige. För dem är familjen en viktig institution. Men de kommer aldrig kräva att kyrkan återställer ett prästerskap som aktivt krävde heteronorm och traditionell uppvaktning mellan man och kvinna. För de här så kallade konservativa är granen på julafton och glöggen det absolut mest tongivande med jultraditionen. Men det här blir bara ytliga tendenser om de inte vill skapa de sociala krav och den atmosfär som en gång i tiden förde in de allra flesta in i familjegemenskap. Det traditionen fick ett djup. Ingen människa är en ö, hel och fullständig i sig själv. Som den engelska prästen och poeten John Donne skrev för ett par 100 år sedan.
Jag tolkar det som att traditioner bara kan vidmakthållas om flertalet står fast vid dem. Och traditioner får bara en djup innebörd när det upprätthålls i breda lager, av breda lager under en lång tid. Traditioner som inte är allmängiltiga blir svaga. Som julen i Sverige vid sidan av mångkulturella element. Problemet då blir att traditionen bara blir en rit. En påminnelse i stunden för att sedan ebba ut till en vardag där individualism och materialism återigen segrar. KD:s partiledare är ett utmärkt exempel på den här moderna ytliga konservatismen. De säger att de står upp för de kristna traditionerna, men går med Pride-tåget och därmed glömmer essensen från Gamla testamentet om hur familjen och heteronormen är det enda heliga och det enda som gör att en civilisation kan socialt och biologiskt reproduceras. Den bortgångne brittiske filosofen, författaren, professorn och traditionalisten Sir Roger Scruton sa något i stilen med att traditioner är svar som upptäckts för de universella och eviga frågorna. Och om man då tänker lite på julen. Det är grunden för den kristna traditionen, Jesu födelse, som en helig rit skapad för att hylla godhetens födelse och den heliga familjen. Där Josef och Maria i enkelhet omfamnar sitt nyfödda barn under Betlehemsstjärnans klara sken. Stjärnan som då visade de tre vise männen vägen till Jesus barnet. Till honom kom det med gåvor som blev de första julklapparna någonsin. Och som ni ser, traditionen, myten väver in det viktiga med familjen. För traditionen är svar på en evig fråga om vad som gör oss människor stabila och vad som gör samhället stabila. Och familjen har ju blivit svaret och traditionen upprätthåller svaret. Mänskligheten har genom årtusen lärt sig att fasta återkommande milstolpar ger trygghet i en värld runt om oss som alltid är kaotisk. Och att dessa fasta riter och återkommande riter är bra för familjen att samlas vid. Och det ger familjen en stabilitet, en stabil grund och en kontinuitet. Granen, julklapparna vid julfikat och gemenskapen kring julbordet blir dock inget mer än konservativ symbolpolitik. När det inte bygger på och upprätthåller en familjegemenskap. För idag kan den hbtq-vänliga kyrkan lika gärna avbilda Maria som hbtq-person eller nyskild. Med Jesus barn i sin famn med de tre vise männen som nya potentiella älskare. Och då finns inget djup i traditionen. Då sammanbinder de inte. Det är bara traditionen en liten övertext som ändå öppnar upp för väldigt liberala och flyktiga element. Julen har i allt större utsträckning blivit en kommersiell högtid just för att det inte finns ett djup i traditionen och dels för att det inte finns en klassisk familj kvar längre som slår vakt om den. På många sätt har våra högtider blivit en sista relik. Minnen från tid som inte längre finns. Jag minns julen som barn. Om jag får bli lite personlig. Jag minns alla högtider som barn. Jag växte upp i Sverige på 1990-talet. Men det var efter att vi hade flyttat hem från USA. Jag växte dels upp i USA. Mina första år. Jag minns de amerikanska jultraditionerna. Som då var väldigt starka. Starkare än de svenska nästan. Men de har luckats upp. De också. Den senaste tiden.
Men jag minns julfesterna fulla med barnfamiljer, ett civilt samhälle som fylldes med aktiviteter och anledningar att träffas under julemånaden december. Man träffades i lokalsamhället, i samlingslokaler, i kyrkorna. Sverige är egentligen ett land med betydligt äldre traditioner än USA. Ett USA som är en mångkulturell mosaik i sin värsta form. Vi i Sverige borde vara bättre än amerikanerna på att hålla våra traditioner högt. För vår kristendom går tillbaka 1000 år i tiden. När den svenska monarken Olof Skötkonung lät sig döpas och förblev kristen till sin död. Den amerikanska kristenheten har ett par hundra år på sin nacke. Bara. Men den krassa sanningen är att vi i Sverige byggt bort värdet av naturliga gemenskaper runt våra traditioner. I och med att den socialistiska välfärdsstaten byggdes ut under efterkrigstiden i Sverige. Julen på institutioner. Där varenda fönster på fritidsförvaltningen har adventsljusstakar är inte samma sak som ett julbord hemma. I familjens närvaro, med äkta makar eller trolovade som sakta men säkert bygger minnen tillsammans och blickar tillbaka på tidigare jular de haft. Men socialdemokratin hade bestämt sig under efterkrigstidens första år. En ung generation akademiker utbildades under efterkrigstiden. Inte för att det behövdes. Eller för att deras familj hade sparat ihop för utbildningarnas kostnader. Eller att näringslivet sponsrade. Nej. Socialdemokratin byggde ut högskoleväsendet med skatteintäkter. Ett högskoleväsende som i grunden inte behövdes. Vissa kommer då fråga sig vad det här med julen att göra och traditionernas sammanbrott. Jo, det finns en koppling. Helt plötsligt stod Sverige där på 1970-talet då med en ung generation akademiker utan kapital att starta egna verksamheter. Helt plötsligt behövde staten gå in och bygga en sektor för dessa och en politikerklass växer fram. Som ville vara den opersonliga elit som dessa ynglingar behövde förlita sig på. Och då behövde de stå sönder familjen. Och traditionerna som band samman familjerna och lokalsamhällena. För ur det sociala problem som växte fram när familjen kraschade. Uppkom ju ett behov. Människor som då behövde denna politikerklass. Och blev beroende av staten. Och dessa överutbildade akademiker. Helt plötsligt var det skolan. Som skulle visa de unga tjejerna. Hur man bakade lussekatter och julbullar och julmat. Inte längre att de skulle lära sig det. Vid mammas sida i hemmet. Helt plötsligt skulle trästöjsläraren vara den. Som vägledde unga killar. Som ville snickra ihop julklappar. Skolan, fritidspedagogerna, socialpedagogerna, socionomerna, biståndshandläggarna, kuratorerna och en hel drös av utbildad personal började fylla de offentliga lokalerna. Vilket tryckte upp vår skattekrona också. Denna personals existens behövde legitimeras genom en stor drös av klienter som behövde dem. Det var då avgörande för socialismen att slå sönder familjen, bygemenskaperna, kyrkan, äktenskapet, banden till farmor och farfar, mormor och morfar och givetvis de traditioner och högtider som hör samman dessa band och nätverk. För då skulle individen, dess behov och utsatthet bli beroende av den svenska staten, våra kommuner, landsting. Och alla dessa menlösa tjänstemän. Och opersonliga band. Till dem. Och sen kom skolplikten.
BVC-närvaron och allt det skulle ersätta. Det som tidigare ordnades via hemmet, kyrkan, privata initiativ och nätverk. Det personliga dog ut. När folk blev allt mindre beroende av familjen och dess kontaktnätverk. Den socioekonomiska trygghet som det innebar av att ha två föräldrar. Staten kom ju med bidrag. Handlagda av dessa överutbildade pappersvändare. Som behövde sina jobb. De hade ju studieskulder att betala av. Och de ville ju inte att familjen, kyrkan och det civila samhället återigen skulle bli den trygga punkt som folk vände sig till. För då skulle de bli arbetslösa med stora CSN-skulder. Familjen och traditionerna, i synnerhet julen, är inte dependenta av varandra. Det ena skapar det andra. Det är inte konstigt att 68-vänstern korrumperade kyrkan och högtiderna på samma gång som det bespottade familjen och tvåsamheten. För den starka familjen hade stått upp för kyrkan och den traditionsbundna kyrkan hade slagits för familjen. För vi behöver starka familjer som socialt reproducerar kristna barn för att kyrkan ska kunna överleva. Och familjen blir sällan stark om den inte har starka ideal och myter att hänga upp värderingar och plikt på. Men 68 vänsterns stora mål var att slå människan fri från alla krav och sammanhang så att kortsiktig vällust gick före allting annat. Därför sitter vi idag med jultraditioner som består av ihoplappade familjekonstellationer. Ensamhushåll med barn som har allt svårare för ekonomin att gå runt. För att utan djupa traditioner och religiösa riktlinjer slutar många människor tänka långsiktigt. Många lever då istället för stunden och stundens hetta. Vilket gör det svårare att offra en bit av ens individualitet för att kunna skapa någonting starkare tillsammans med någon eller några andra. Och därmed kan man inte bygga kontinuitet kring traditioner. En vän sa en gång till mig att samhällsstyrande värderingar oftast mäts via samhällskultur, traditioner och hur kulturyttringarna förändras. Och samhället har de senaste decennierna. Det här har ju varit en lång process, men jag som är 38 minns ändå, ser ändå förändringen under min livstid. Jag har alltid gillat Lord Tennysons dikt, översatt av den svenska dramatikern Edvard Ferlin. Då med det svenska namnet Nyårsklockan. De flesta har ju hört den. Den framförs vid nyårsslaget, vid tolvslaget där, från Skansen. En tradition sedan 1895. Skådespelaren Georg Rydberg läste dikten i 5 år, från och med 1977. Till sin död. Därefter tog jag Kulle över i 13 år till sin död. Och därefter tog skådespelerskan Margareta Krok över och läste dikten. Ring klocka ring. I bistra nyårsnatten. Och det gjorde hon i 4 år. Till sin död. Därefter tog Jan Malmsjö över. I över ett decennium. Fram till 2013. Men därefter. Hör och häpna. Så har man bytt ut. Talare varje år. Allt för att döda idén. Om att kontinuitet är bra. Allt ska bygga på stundens mode idag. Kulturen har förändrats till att bli mer ombytlig. Och det säger någonting om det postmoderna samhällets och liberala samhällets grundfundament. De vill inte ha någonting fast i grunden.
För då kan den liberala materiella kulturen ta över allting. Det finns ingenting fast, ingen familj, inga traditioner som kan slå tillbaka. Traditioner borde vara intensiva och kontinuerliga. En gång i tiden gick vi, mer eller mindre alla i Sverige, till kyrkan varje söndag. Alla unga män gjorde värnplikten. De allra flesta kvinnor skaffade barn vid nästan samma ålder. Och nästan alla hade erfarenhet av att ta emot sitt nyfödda barn med en partner invid sin sida. Men idag ska många kvinnor jobba massa obepass i den offentliga sektorn som socialdemokratin och feminismen förordar. För då finns en omvårdande sektor som tar hand om oss på institutionerna. Istället för mamma som är hemma när gemenskapen behöver henne som mest. Och det blir då allt svårare att fixa det fantastiska gemenskapsbringande julbordet. När båda föräldrarna ska jobba 100%. Därmed dör saktigen djupet av traditionen ut. Och familjen luckras upp mera. Goda minnen kring traditionen gör dessutom att man vill återuppleva dem med sin framtida familj. Speciellt djupa och naturliga traditioner. Men de traditioner som finns idag har blivit alldeles för statiska. Julmusik i skolaulan, i tråkiga funktionalistiska skollokaler, blir inte lika starka när de inte kopplas till familjen. En familj som måste existera för att vårt samhälle ska kunna socialt och biologiskt överleva. Låt oss hoppas att detta nyår är det nyår där ännu fler inser vad det liberala samhället har tagit ifrån oss. Gällande trygghet och gemenskap och kontinuitet. Och därmed att fler motiveras till att återföra gamla traditioner. Och gemenskap utan socialismen och liberalismens påverkan. Så att den postmoderna liberalismen och materialismen äntligen kan få krossas. God jul. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt vi levererar nyheter och kvalitativa filmer 7 dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket. Så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag. Så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framförallt att vi kan växa och expandera. Så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade.